Alltså det är framförallt den här essän, va? Byn där tystnaden talade, som vi ska prata om lite grann. Om jag börjar med att säga att det finns så väldigt många fina skildringar i den här essän, Byn där tystnaden talade, av vad tystnaden som du upplevde som barn innebar. En sak var att den innebar ett skydd mot fattigdomen. Det vill säga, talar man inte om hur fattigt man hade det, så märktes den inte lika mycket. Som barn visste du inte hur fattigt ni hade det, skriver du i den där essän. Men så fanns det också en obehagligare tystnad. Ja, tigandet som tystnadens skrik, säger du. Och så exemplifierar du med en morbror som teg mer än 30 år innan han en dag hängde sig i lagårdsporten. Och det känns som att det är den här senare tystnaden som du har försökt liksom, ja, kan man säga, bekämpa i ditt författarskap. Håller du med om det? Vad är det för slags skrik som inte kommer ut annat än en sån här desperat handling? Nej, det är klart att på sätt och vis var det väl någon slags protest mot den tystnad som jag åtminstone tyckte att det fanns i Jogböle. Man pratade alltså bara om petitesser och bagateller. Man plöjde aldrig igenom något problem. För det fanns ju många ömsesidiga problem i bynas ovänskap som låg i träd och så att säga. Eller rättare sagt låg och växte under årens lopp. Så att det fanns som ett moln över byn, tyckte jag. Det var ju Jogböle ganska stort, så att det jag närmast pratar om är ju då den som är på södra delen av Jogböle. Från där vi bodde och var i första huset där man kom söderifrån. Och så till första handelsboden då, och sen då i tätorten, om man så säger, där vår moster då hade posten, och det var ju väldigt märkvärdigt. Hon var som nästan statens förlängda arm. Ja, det kan man säga. Man var ingen som ville stöta sig med henne. Det som jag också tycker är intressant, den här tystnaden då, liksom, hänger ofta samman med den här ängsligheten inför överheten. Som du beskriver som en väldigt obestämd liksom, storhet. Överheten är någonting som inte går att riktigt ta på. Och till det mest fantastiska tycker jag att i din scen när du liksom fantiserar om hur annorlunda förhållandet till överheten varit om den varit liksom mer konkret. Om man hade sett att det hade funnits överhetspersoner i en konkret form. Va, så där. Det vill säga om storhemmanet vid sidan om byn faktiskt varit ett slott eller herresäte. Och här är ju liksom intressant att i Norrland så finns det ingen aristokrati, inga slott och herresäten. Va, så. Om Gertrud istället för att läsa allas veckotidning sjungit franska sonetter och så vidare. Och du skriver så insiktsfullt att allt säkert då sett annorlunda ut. Vi hade haft en konkret storhet att utgå ifrån. Att älska, hata eller vara likgiltig för. Men någonting. Menar du att den här tystnaden och ängsligheten eller underdånigheten kom sig av att det fanns en rädsla för något liksom ansiktslöst och abstrakt och som blev nästan förlamande då? Ja, det är svårt att säga, men på något sätt skapade vi oss en slags överhet som såg ner på oss andra. Men i själva verket, om man nu ser på det efter så många år och med lite distans, så fanns det ju egentligen ingen överhet. Det fanns ju då par tre rika bönder, men de umgicks man ju aldrig med, eller rättare sagt fick ju aldrig umgås med. Och så var det ju på skolan där, det dirigerade ju Häggström alltihop, och han favoriserade ju då de här tre, fyra familjer, eller medlemmarna i familjen och sådär. Så att det var väl ingen rädsla för överheten, men det var i varje fall en egendomlig respekt för dem. Åtminstone jag analyserade ju aldrig det där, utan då jag växte upp så var ju mamma och pappa, framförallt var det mamma som var ju hemma på det, pappa var ju borta på veckan och var ju byggnadssnickare och sånt, och det var ju lite varstans, var hemma bara på helgerna, så det var ju mamma som man umgicks med.
Men alltså om man till exempel hade varit, om det hade funnits en så här stor patron, då hade man liksom ändå sett att där fanns makten. Och, ja, så där. Ja, och då hade det blivit något mer påtagligt utav det. Jo, så. Det är klart. Då har man ju fått utdopp för sin irritation. Det är påtagligt. Ja. För det är det som är så intressant tycker jag. Det här är liksom någonting som man har nästan internaliserat i sig. Alltså rädslan för överheten. Men ja. Man har ingen att peka ut. Nej, alltså, där det finns det. Egentligen det jag tänker efter nu. Ja, det var ju skolläraren, men han var ju en slags överhet. Men samtidigt såg ju alla ner på honom. Så att, och sen var det då en lärarinna som var väldigt, väldigt populär. Men hon gjorde ju aldrig gällande att hon var någon slags överhet för byn. Så att kanske att det var så konstigt i Jogböl var att det egentligen inte fanns någon som man kunde se upp till och så att säga, kanske följa, men i alla fall tänka att här har vi i alla fall en som det är någonting värt. Mm. Jag förstår. Ja, det är väldigt spännande tycker jag. Men du skriver också att den här ansiktslösa makten på ett sätt representeras av norran, alltså norra Västerbotten. Ja, det är väldigt intressant för norra Västerbotten. Mm. Det var ju det, då den kom, alltså då visste man hur allt låg till. Då behövde man inte fundera längre. Mm. Men också att det fanns en rädsla för det var ju en ganska borgerlig tidning, alltså att man, ja. Alltså att den representerade makten. Ja, givetvis. Man var ju väldigt rädd att göra någonting så att man kom dit, för i allmänhet var det ju då olyckor och tragedier och liknande som tidningen hade. Så det ville man ju inte vara med om, men man hade ju en oerhörd respekt för norra Västerbotten. Däremot inte för Skellefteåbladet som man högt in. Den fanns ju i Jogböle, men det var väl bara de där tre bönderna som läste om det. Men då är det också spännande att det fanns ju så här luckor i norra Västerbottens makt, kan man säga. De här, jag tänker bara följetängerna med Sigge Stark berättelsen till exempel. Och du skriver så himla fint att eller du citerar, alltså att genom Sigge Stark så väcktes din läslust, skriver du. Och så citerar du också din syster Anitas beskrivning att ibland kvinnorna fanns en lust att pröva orden, smaka på dem. Även om man i rädsla för överheten var tvungen att viska. Och i ett annat sammanhang så har du berättat att du som ganska liten bland kvinnor som tvättar fantiserar om att du visste hur en Sigge Stark-novell skulle sluta. Eller Sigge Stark-berättelse skulle sluta. Och att du blev rädd att du skulle ha fel, men att när sista avsnittet publicerades dagen därpå så hade du rätt om slutet. Herregud. Det var en fantastisk berättelse. Ja, det har jag aldrig glömt. Vilken skräck tog dagarna närmade sig till när slutet skulle komma. men jag hade rätt faktiskt. Ja. Och det är närmare eftertanke var det väl kanske inte så märkvärdigt. Nej. För det var ju rätt självklart de där följetängerna, att de skulle ju sluta lyckligt. Ja, men ändå, det hade ju kunnat bli något annat. Ja, det kunde ha blivit det. Men då kan man undra, kan man inte säga att det var bland kvinnorna som du själv då fick lust till orden här, va? Till att bryta den här tystnadens kultur. Alltså för att det där, bägge de där historierna, både det som Anita pratar om, att det, alltså bland kvinnorna fanns det en lust att smaka på orden och så. Mm. Och sen att du själv, när du läser Sigge Stark och liksom bland de här, så var det ändå något där som gjorde att du kände att du kanske kunde själv skriva eller bli författare? Eller? Ja, jag vet aldrig när tanken föddes. Men jag började medverka i norra Västerbotten då jag var väldigt ung. Faktiskt medan jag gick i folkskolan. Små korta kosserier eller vad man ska kalla det. Började du med kosserien? Det var inte med de här idrottsreferaten? Ja, men det har du nog rätt till. Det är ju alldeles riktigt att det första jag gjorde, tog kontakt med Norren, det var ju då, för Jogböle hade under några år ett helsikes fint fotbollslag som avancerade i serierna. Så då fick jag tillfälle att referera det där. Okay. Jag fick aldrig något betalt, men jag fick referera det i alla fall. P.O. Enquist berättade om det fotbollslaget också. Ja, det gör han. Ja, att de var så bra därför att de kunde. Det var en
fotbollsplanen hade såna här tuvor. Ja. De visste var tuvorna var. Jo, det stämmer. Hemmalaget som kunde uttrycka det. Men de var nog generellt sett ganska bra faktiskt. Det. Precis. Men du skriver också att, till exempel, att med en väldigt vacker formulering att vi har alla Västerbottens författare efter 50-talet pryat åtminstone ett dagsverke hos de Lidmanska kärbrännarna. Alltså Kärdalen kom ju ut 1953 och sådär. Mm. Så att Sara Lidman betyder ju rätt mycket. Men du debuterar ju nästan bara ett par år efteråt. Alltså det är ju 1955 så kom ju Hungerdansen ut. Just det. Så att det är väldigt nära där som du... Ja, jag vet inte om jag såg Sara Lidman som en förebild, men jag beundrade ju hennes författarskapen. Ja. Jag kände nog inte någon lust liksom att följa i hennes fotspår, eller vad man ska kalla det. Utan jag försökte ju gå en egen väg. Jag tog den väg som jag kände jag kunde komma fram på, så att säga, med de här böckerna jag började med. Ja, verkligen. Alltså det finns ju ingenting utav att man känner att du har ju verkligen en egen stil hela vägen. Ja, och sen hade jag ju tur att de slog ju an direkt. Så att jag fick ju stöd från förlaget omedelbart, om man så säger. Precis. Norstads förlag.